Gustafsson har fått en liten gjedda. Gusten! Ser inte glad ut då? Ser inte glad ut då? Det är gäddraget 2015, alltså 20-årsjubileum. Man får retas lite med Gustafsson. För det är alltid han som får mest fisk i vårat lag. Sluta plågan, släpp tillbaks han nu då. Men när det är samling på tävlingens huvudkontor är det naturligtvis andra som har fått mycket fler och större gäddor. Över 180 båtar var det som värst ett år. Och intresset väldigt stort. Nu har det minskat lite de sista åren. Så att i år kom det 55 lag till start. För 3 år sedan var det 80 och 70 och nu är det 55. Så nu har vi sagt det, vi som är lite arrangörer i år då, att nu i och med den här prisutdelningen så tackar vi för oss. Många av oss, de flesta. Varför har ni beslutat er för att hoppa av? Vi har gått på med den här tävlingen i ganska många år. Jag har varit i 15 år ungefär tävlingsledare för det här. Och vi har väl känt att vi har inte något mer att ge. Vi har blivit färre som är med. Vi har gått från 180 lag som mest. För 3 år sedan var vi 80. För 2 år sedan var vi 70 lag. I år var det 55 lag. Så vi känner att det behöver vara lite föryngring kanske. Det är mycket som händer på fiskefronten med catch and release och andra idéer. Så att det kanske behövs lite nya, yngre förmågor som kan göra det här bättre än vad vi gör. Men du måste väl redan nu ha kläm på om det finns några som vill ta över? Det finns ju fiskeföreningar i Avesta som håller på och är väldigt entusiastiska när det gäller fisket. Så att det kan vara dem till exempel och det kan vara andra. Vi till exempel som har varit arrangörer nu i många år, vi har ju ingen förening så mer än att vi gillar att fiska och hjälper gärna föreningen Bälsinge fiskevårdsområdesförening med det här. Vad är det roligaste som har hänt under 20 år? Det absolut häftigaste som har hänt, det var ju när sonen fick en gädda på 11,9 kilo och jag var med och hova. Och det är en stor fisk och det är en stark fisk. Efter mycket om och men, jag klättrade bak vid motorn och ett par misslyckade hovningar så kom den till slut i hoven. Och 2 krokar var helt uträtade på wobblen så att det har kunnat gått illa. Men det gick bra till slut och det är det häftigaste som har hänt tycker jag. Hur gamla var grabbarna? Då var han 16 år Felix när han fick den där. Så det var ju en häftig grej faktiskt. Så det var kul. Och storebror Max var 18. Hur hade det gått för dig då med fadersrollen om du hade missat, om de hade tappat den där? För det låter ju som, det måste vara du som har rätat ut krokarna med hoven. Ja, det var, har kunnat gått riktigt illa det där, så måste man väl säga. Men som tur var så gick det bra. Och familje, jag har ju än så länge inte lyckats ha familjerekordet då, men det får man ta. Man får glädjas med sönerna förstås. Så det var häftigt. Vad är det tråkigaste som har hänt då? Det har varit dåligt väder många gånger och så, och det har varit tufft så. Som tur är så är vi ganska väl förskonade från olycksfall och så. Det är någon motor som har stannat och det är någon som har fått bensinstopp. Och det är en som har fått en krok i näsan. Det är nog det allvarligaste som har hänt. I benet här uppe i näsan. Och de fick inte bort den på Avesta lasarett utan de var tvungna att åka till Västerås. Men det gick bra. Han fick inga men och det gick fint. Så att det är väl det tråkigaste som har hänt. Men det gick bra. Blir du med och tävlar kommande år? Ja, det blir givetvis. Helt solklart. Hur gick det i år då för det? Det gick rätt så bra i år faktiskt. Vi fick 2 gäddor, jag och sonen, han som drog den största genom tiderna. Vi fick väl inte någon i den närheten, men vi fick 2 godkända gäddor och kom på 4:e plats i vanliga klassen. Så det får vi vara nöjda med. Så det är bra. Tack ska du ha Erik för allt du har gjort. Ja, tack Mikko, det har varit roliga år. Hoppas det blir en fortsättning. Bra. Ja, just ja, resultatet. Till vänster slå ihjäl klassen och fångad vikt. Till höger släpp tillbaks klassen och gäddorna i centimeter.